Då ber jag att få hälsa er välkomna till denna den andra dagen av Folk och Försvars rikskonferens 70-årsjubileum. Vi ska idag diskutera svenskt försvar, totalförsvar, och vi ska diskutera skyddet av demokratin. Det här är stora och viktiga frågor och vi har ett väldigt späckat program. Så jag hoppas att ni har laddat med massor av kolhydrater under lunchen här, för vi kommer nämligen hålla på ända fram till klockan 8 ikväll. Men jag lovar att det kommer att bli spännande. Och som vanligt kommer ni ha möjlighet att ställa frågor. Och vill ni göra det så har vi mikrofon i salen här till på er högra sida. Och är det så att ni vill skicka in Twitterfrågor så går ju det också alldeles utmärkt. Och så kommer vår medarbetare Johan Lanefelt se till att släppa fram dem. Och med det, mina damer och herrar, tänker att jag blir mer långrandig. Vi ska få lyssna på försvarsministern som ska tala om hur ett svenskt försvar bör utformas nu och i framtiden. Varsågod Peter Hultqvist, ordet är ditt. Ge honom en applåd. Tack så mycket. Ambassadörer, överbefälhavare, mina damer och herrar. Vi lever i en osäker, föränderlig tid. Det som idag uppfattas som en lugn och trygg plats kan imorgon vara förvandlat till ett brinnande inferno. Den ena dagen kan folkrätten högstämt betraktas som ett obrytbart rättesnöre för att nästa dag vara förvanskad till oigenkännlighet och användas av auktoritära härskare och regimer för att motivera egna maktambitioner. Härska genom att söndra oheliga allianser, dubbla agendor, demonstrerade stormakts- och intresseambitioner är förhållningssätt som blivit allt tydligare under senare år. I en sådan värld så är det viktigt att hävda folkrättens principer så som det formulerats av Förenta nationerna. Det är viktigt att EU inte låter sig splittras och det är viktigt att demokratiskt sinnade nationer håller ihop. Vi ser också hur extremism i olika former tar fart. I Mellanöstern ställs nu allt på sin spets i kampen mot Daesh. Daesh står för en ondskefull avgrundsideologi som måste bekämpas. Att acceptera något av denna verksamhets existens är detsamma som att acceptera en plattform för terrorism. Så kallade jihadresor måste därför kriminaliseras. Och Sverige ska genom ett långsiktigt engagemang delta i den internationella koalitionen mot Daesh. Jag vet att vårt bidrag är uppskattat, efterfrågat och viktigt. Jag har mycket färska minnen ifrån en resa i bland annat norra Irak där jag fick träffa det svenska förbandet men även persmergan och representanter för en lång rad myndigheter. Vi kommer senare i år att utvärdera vårt nuvarande bidrag. Det är avgörande och viktigt att stå upp för demokrati, öppenhet, alla människors lika värde och frihet. Vi ser också förändringarna i vår nära omvärld. Det går inte att blunda för den ryska regimens auktoritära karaktär. De återkommande påminnelserna om att de har kärnvapen. Deras konsekventa upprustning och att även är beredda att använda militärt våld och i strid med internationellt rätt uppnå sina politiska syften. Även om tiden går så får det inte innebära en tillvänjning och acceptans inför det auktoritära. Här måste det politiska förhållningssättet vara tydligt och klart. Annekteringen av Krim är och förblir oacceptabel. Folkrättsbrott är folkrättsbrott och förblir folkrättsbrott. Svenskt försvar är nu inne i en utvecklingsprocess. Orsaken är ju förändringarna i världsläget i vårt närområde, men framförallt flera år av den ökade ryska militära aktiviteten i vårt närområde och annekteringen av Krim. Vi går från en fokusering på internationella insatser
till att sätta det nationella försvaret i centrum. Den operativa förmågan ska öka. Krigsförbanden ska utformas för att möta ett väpnat angrepp. Men kom då ihåg. Det tar tid att bygga militär förmåga. Inget sker över en natt. Besluten är bara början på en lång process. En påminnelse till alla som nu bär ansvaret och ett budskap till, eventuella framtida beslutsfattare i den här lokalen. Det är, gör inga tvära kast inom Försvarsmakten. Satsa på stabilitet och långsiktighet. Inse att världen kan förändras snabbt. Sol idag kan vara mörker imorgon. Gör inte om tidigare misstag. Det går snabbt att rasera, men det tar lång tid att bygga upp. Stå med fötterna på jorden. När det gäller försvarsbeslutets genomförande så är nu pengarna fördelade i förhållande till vilket år olika satsningar ska genomföras. Det finns en schemalagd plan som sträcker sig mellan 2016 och 2020 för samtliga åtgärder som vi är överens om. I stora drag är det följande åtgärder som ska vidtas. Pengar är avsatta från 2016 till 2020 för att öva samtliga förband. Varje förband kommer att få ett krigsduglighetskrav. Satsningar på basplattan kommer att ske. Bland annat genom satsningar på personlig utrustning och ammunition. Under perioden så investerar vi också i ett stridsfordonsmonterat granatkastarsystem. Investeringar i granatkastarförmåga sker också inom hemvärnet nationella skyddsstyrkan. 3 brobandvagnar ska levereras. Den nya stridsgruppen på Gotland ska byggas upp. Del av förbandet ska vara klart 2017, hela stridsgruppen på plats 2018. Och jag vill verkligen understryka hur viktig den här satsningen är. Vi säger också att vi ska positionera övningsverksamheten så att övning med luftvärnsförband är prioriterat på Gotland. Luftvärnet tillförs nytt korträckviddigt luftvärn. Och mot slutet av perioden påbörjas ersättning av dagens medellångräckviddiga system med ett modernt system. 2 äldre korvetter modifieras tidigt i försvarsbeslutsperioden och får modern ytstrids-, ubåtsjakts- och luftförsvarsförmåga. 6 bevakningsbåtar blir bojbåtar. Undervattensensorkedjan byggs ut. Antiubåtsgranatkastare monteras på minröjningsfartyg. Sammantaget så stärker det här marinens ubåtsjaktförmåga inomskärs. 2 nya svenskkonstruerade ubåtar, nästa generations ubåt, är beställda. Och samtidigt modifieras 2 befintliga ubåtar. Det här säkerställer den strategiskt viktiga ubåtsförmågan på kort och på lång sikt. Sverige har i ett vidare perspektiv ett ansvar i Östersjön när det gäller just ubåtsförmågan. Flygstridskrafterna börjar tillföras den nya generationen av Gripen, JAS 39E, och investeringar görs för att kunna sprida och skydda flygförbanden. Dagens version av JAS Gripen 39CD kommer att vara kärnan i luftförsvaret under hela inriktningsperioden. Och den utvecklas därför och tillförs ny modern långräckviddig jaktrobot. Utveckling av en aktiv cyberförmåga ska ske. Ett mycket viktigt beslut som jag också menar är tröskelhöjande. Anslagen till FRA har ökat och vi ska förstärka underrättelseförmågan. Visst är det så att det finns risker för förseningar och fördyringar när det gäller materiel. Det är en verklighet som man inte kan bortse ifrån. Det är en realitet. Men det är något som vi också måste försöka klara av att hantera.
Vi får inte blunda för att den typen av problematik finns. Men för man en kontinuerlig dialog mellan alla parter, då har vi bättre förutsättningar att lyckas. Sverige har en unik teknikhöjd, både inom industrin och hos våra myndigheter. Och det är någonting som vi ska vara rädda om och värna om. Men det som är mitt krav och det som är mitt budskap idag är följande. Det som har beslutats av riksdagen måste levereras. Det är Försvarsdepartementets, Försvarsmaktens, Försvarsmyndigheternas viktigaste uppgift. Vi har ett gemensamt ansvar för att det här ska fullföljas. Och det handlar ytterst om trovärdighet och förmåga att bidra till stabilitet i en orolig tid. Allt vi gör, det ingår i en helhet där vår militära operativa förmåga ska öka. Den andra viktiga delen i denna strategi handlar om att fördjupa våra internationella samarbeten med vår militära alliansfrihet som bas. Just nu pågår ett intensivt arbete för att fördjupa relationen till det militärt alliansfria Finland. Som bekant så sträcker sig detta samarbete också till möjligheter att agera tillsammans bortom fredstida förhållanden. Det här är ett mycket viktigt samarbete som Sverige idag bedriver. Relationen till de baltiska staterna, till Polen, till Danmark, till det nordiska samarbetet, till partnerskapet med NATO och till den transatlantiska länken till USA har mycket stor betydelse för det säkerhetsnätverk som inte bara är nödvändigt och viktigt för Sverige utan för hela stabiliteten och den långsiktiga freden i vår del av Europa. Vi fördjupar nu alla dessa relationer samtidigt som den nationella militära förmågan stärks. Jag lägger personligen ner mycket arbete på bilaterala relationer, på relationer med organisationer och på det internationella arbetet. Jag ser det som en del i att fullfölja den försvarsöverenskommelse som bekräftades av riksdagen i juni i år. På torsdag så undertecknar jag och den danska försvarsministern ett samförståndsavtal. Målet är att utveckla samarbetet för att öka den operativa effekten inom den marina sidan och flyginsatser i fredstid. Det handlar om informationsutbyte. Det handlar om lägesbild, det handlar om säker kommunikation, möjligheter till att använda varandras hamnar och flygbaser samt förberedelse för att under vissa förutsättningar kunna ha tillgång till varandras territorium. I vårt internationella engagemang ingår också våra insatser. Det har en positiv effekt på vår egen militära förmåga. Men bidrar också till att skapa stabilitet i olika delar av världen. Att fokusera på att höja den nationella förmågan betyder inte att vi har lämnat insatsområdena ute i världen. Sverige gör idag viktiga och efterfrågade insatser i bland annat Irak, i Afghanistan, Mali. Ett internationellt engagemang kan också sträcka sig över flera decennier. Ett sådant exempel är övervakningen av vapenstilleståndsavtalet vid gränsen mellan Nord- och Sydkorea som pågått sedan 1953. Vi har anledning att känna stolthet över alla våra insatser. Jag tycker personligen det är viktigt att besöka våra insatsförband, träffa soldaterna, få ta del av upplevelserna, stämma av läget med lokala myndigheter och beslutsfattare och se våra insatser i verkligheten. Men det är också särskilt viktigt att soldaterna och deras familjer känner att de har regeringens tydliga och entydiga stöd och att de verkar i sina uppdrag på ett entydigt mandat från Sveriges riksdag. Vi som politiker måste stå upp för våra internationella åtaganden och engagemang. När det gäller våra internationella samarbeten så är nästa viktiga steg att regeringen i enlighet med riksdagens försvarsbeslut förbereder ett förslag till ett så kallat värdlandsstödsavtal med NATO. Det handlar om att administrativt underlätta för den redan befintliga men mycket viktiga övningsverksamhet som vi redan idag bedriver med andra länder på vårt territorium.
Men det handlar också om att förbereda för att underlätta möjligheterna att i en kris ge och ta emot stöd, militärt som civilt. När jag följer debatten om det här avtalet så blir jag frågande inför en del företeelser. Varför sprids det konsekvent myter, felaktigheter och desinformation om vad värdlandsavtalet innebär? Jag ställer mig då frågan, vem tjänar på det? Det påstås att Sverige tvingas acceptera utplacering av kärnvapen på svenskt territorium. Samtidigt sägs det att Sverige kommer att tvingas acceptera permanenta NATO-baser. Soldater från NATO-länder ska enligt samma typ av desinformation omfattas av straffimmunitet för brott begångna i Sverige. Jag vill bara klart och tydligt deklarera. Det här är lögn och förbannad dikt. När saker som det här sprids i debattens undervegetation handlar det om att så osäkerhet och det handlar om att plantera mytbildning. Och det är ett klassiskt sätt att arbeta för den som vill underminera. Sanningen är den att det inte kommer in ett enda stridsfordon, stridsflygplan eller pistol på svenskt territorium utan en inbjudan från svensk regering. Det är grundläggande för hela värdlandsavtalet. Inte en enda övning genomförs utan nationella beslut, precis som idag. Och i kris eller krig sker inget utan regeringsbeslut eller riksdagsbeslut. Det finns inget som tvingar fram placering av kärnvapen på svenskt territorium, NATO-basers etablerande eller att man öppnar upp för straffimmunitet. Det är så verkligheten ser ut. Punkt slut. När vi ser utvecklingen i vår nära omvärld ser vi också hur viktig den så kallade informationsarenan är. Att ha kontroll över informationen eller formulera rätt sanning eller attityd är särskilt viktigt för auktoritära regimer. Här är det dessutom avgörande att sätta in det som sker på informationsarenan i ett helhetsperspektiv. Det är en helhet med militära, politiska, diplomatiska, ekonomiska och psykologiska operationer. Samordningen är det som ger effekten. Samlade operationer av detta slag kan pågå under mycket lång tid och vara mycket effektiva, särskilt om de inte genomskådas. I Ryssland är nu informationsarenan i 2014 års militärdoktrin utpekad som den fjärde arenan för krigföring vid sidan av mark, sjö och luft. Syftet med operationer inom bland annat informationsarenan är att splittra, demoralisera, skapa myter och förvilla. Det handlar om att främja sina egna säkerhetspolitiska mål. Så kallad maskirovka, det vill säga vilseledning, är inget nytt. Olika typer av vilseledning har återkommande förekommit i historien. Men i det nu hårdnande säkerhetspolitiska klimatet gör de här metoderna sig återgällande, men delvis i ny tappning anpassade till dagens tekniska möjligheter. Sverige måste i det här läget stärka och utveckla förmågan att identifiera och möta dessa utmaningar och hot. Vi blir nu representerade vid Cybercentret i Tallinn. Vi förbereder också medverkan i Stratcom, Centret för strategisk kommunikation i Riga. Dels handlar det om en markering om samhörighet med de baltiska staterna, dels om möjligheten att förstärka vår egen kunskap. Vår ambition måste nu bli högre. På informationsarenan pågår idag en aktivitet som vi på ett bättre sätt måste behärska, stå emot och följa upp. Här finns en tydlig förbättringspotential som vi måste ta på det djupaste allvar. Samma sak gäller för totalförsvaret, där förbättringspotentialen är att betrakta som omfattande. Nu börjar arbetet med en ny totalförsvarsplanering. Ytterst handlar det om hur vi använder samhällets samlade resurser
såväl offentliga som privata i en krissituation. Försvarsmakten och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap ska till den 10 juni 2016 lämna förslag till en grundsyn för en sammanhängande planering för totalförsvaret. Därefter så är det dags att ta ställning till hur vi går vidare i denna omfattande utmaning. Det är en diskussion jag tänker fortsätta imorgon tillsammans med inrikesminister Anders Ygeman. Vi står med andra ord i början på en viktig och intressant resa där de perspektiv som vi idag omfattas av är helt annorlunda än de som gällde för 10 år sedan. Men nu gäller det att hålla i, och det handlar om att verkställa. På område efter område handlar det nu om att successivt övergå från analys och planering till verkstad och verkställighet. Det är ett arbete som ytterst handlar om att värna svensk demokrati och svensk suveränitet. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Peter Hultqvist. Du nämnde ju här att man måste arbeta långsiktigt och det tar tid att bygga upp det som vi behöver återställa och förbereda. Man har nu i försvarsöverenskommelsen beslutat skjuta till 10,2 miljarder till 2020. Många menar att detta är otillräckligt redan för de ambitioner som vi har när det gäller Sveriges försvarsförmåga. Hur ser du fortsättning på det? Ja, för det första är det väl så att när man lägger ihop de 10,2 miljarderna med det som tidigare också då hade rangerats in i budgeten för framtiden, så ligger vi kring 17 miljarder som ska omsättas i nya investeringar fram till 2020. Och man kan klart alltid diskutera om saker och ting är tillräckliga. Men om man inskränker sig till att säga så här, att nu har vi gjort ett trendbrott. Och det här börjar gälla från 1 januari i år, och det är ju någon vecka sedan. Så vad vi har framför oss nu, det är framförallt en koncentration på verkställa. Vi måste se till att få leverans. Jag räknade upp en lång rad saker som nu måste levereras. Det kommer inte att bli någon enkel resa. Det kommer att kräva oerhört mycket arbete både av Försvarsmakten, FMV och vårt departement och alla inblandade myndigheter. Så att jag väljer faktiskt att fokusera att nu gör vi någonting av det som vi har beslutat, så att man ser att det händer någonting, och det är det som ger trovärdigheten. Sen kommer en ny försvarsberedning så småningom, nytt försvarsbeslut, och då kan man bygga vidare. Mm. Du nämnde ju själv här kostnaderna när det gäller materielförsörjning, och det finns kostnader som vi inte riktigt har kontroll över och som kan urholka. En annat påpekande där har ju varit att när man tittar på den svenska försvarsbudgeten så går 30% ungefär till materiel, 30% till personalförsörjning, löner och annat, och 50% till materiel, medan förhållandena är omvända i många andra länder. Så min fråga är, hur stor del av försvarspolitiken är egentligen industripolitik? Det har ju varit nödvändigt att ha en egen försvarsindustri traditionellt sett, och det har ju varit kopplat till alliansfriheten syftande till neutralitet. Och samtidigt så har vi skapat vissa system som är unikt svenska, som exempelvis ubåtssidan, JAS Gripen-systemet. Och man ska göra klart för sig att den här höga tekniknivån har ju också haft bäring på mycket av civilproduktion. Och det har gjort också att vi har kommit i ett läge internationellt där vi har blivit en intressant partner med många andra länder. Den här spetsteknologin som vi har på vissa områden, den har ju också gjort att vi i förhållande till andra länder, även i vårt närområde och även kanske till den större grannen traditionellt sett, har kunnat hävda oss att ha en något större spets på vissa områden man har haft. Och på det sättet har försvarsindustrin och teknologinivån bidragit till att vara tröskelhöjande. Så att det där har haft en effekt på vår försvarsförmåga. Så därför ska man kanske inte vara så petig med gränsdragningen mellan industristöd och försvarsbudget. Nu handlar det inte om industristöd, utan det handlar om leverans av beställningar. Och där måste man vara en bra beställare och se till så att man får ut rätt saker också för de pengar man lägger in. Men jag ska säga uppriktigt, jag är stolt över att vi har Gripen-systemet. Jag tycker det är fantastiskt att ett land i vår storlek kan utveckla ett eget stridsflygplan av den här kvaliteten. Jag är stolt över ubåtssystemen som också ligger på en internationell toppnivå.
Alltså, vi ska inte underskatta det vi gör och vi ska framförallt inte skämmas för det. Och vi ska inte skämmas för den försvarsförmåga som det här bidrar till. Det här är positiva saker för Sverige. Mm. Det är ju svårt att undgå då diskussionen som vi hade igår när utrikesministern först talade om stabiliteten i Östersjöregionen och att man inte ska lägga om säkerhetspolitiken med tvära kast, samtidigt vi kort därefter hörde president Raimonds Vionis tala om, ja, faktiskt uttrycket önskemål om ett svenskt och ett finländskt medlemskap i NATO. Ja. Vem är det som har rätt egentligen? Vem är det som tänker fel? Ja, nu företräder jag en regering här, jag är liksom ingen allmän domare, men det är intressant att du har förtroendet att jag skulle kunna iträda den typen av roll. Va? Men... Eftersom... Man kan väl säga så att eftersom utrikesministern igår tillät sig vara lite privat så kanske du också kan tillåta det vara lite privat. Jag är aldrig privat. då släpper vi den. Du nämnde också din irritation här över kritiken mot värdlandsavtalet. Min fundering blir ju då, du nämnde nästa stund också det här informationskriget som pågår. Tror du det här är spinn för de här trollfabrikerna i Sankt Petersburg eller vad? Jag bara konstaterar att det pågår och jag har klargjort min åsikt och min ståndpunkt. Och vad jag vill göra det är liksom att skärpa i lite. Att det går inte att sprida vilken information som är felaktig hur som helst utan att man får ett mothugg. Jag vill alltså svara upp att det här man säger om kärnvapen och NATO-baser och straffimmunitet, det är lögn. Det är fel. Det finns inte. Och det är ett sätt liksom att bidra till den debatten. Sen så får man ju fundera hur man ska betrakta det här med informationsarenan, och ett gott råd kan väl vara att inte vara naiv. Mm. Vi ska släppa in lite frågor från publiken här. Vi börjar med Daisy Balkin och jag får be er att vara väldigt kortfattade. Daisy Balkin, FRO Nytt. Jag tänker inte bjuda upp till dans eftersom du inte är privat alls. Det gjorde jag en annan gång. Ensam är inte alltid stark, vet jag att du också har sagt en gång. Det är fler som säger det. Nu har vi på torsdag ingå ett avtal med Danmark. Det tycker jag är otroligt och det är fantastiskt eftersom jag själv är halvdanska. Men det står ingenstans där om att om det verkligen händer något, som ett krig eller något anfall, att vi får hjälp ifrån Danmark. Och frågan är om vi överhuvudtaget kommer få hjälp ifrån någon annanstans. Och sen en fråga till. Hur ställer du dig till de afghanska tolkarna? Jag håller helt med Lettlands president när det gäller synen på en konflikt i vår del av Europa. Att jag tror inte heller att händer det någonting så kan det bara rikta sig på ett land. Utan jag tror att då blir många länder med omedelbar verkan inblandade. Jag kan inte se scenarier som bara gäller ett land. Och därför så fördjupar vi ju nu alla de här samarbetena vi har. Och framförallt så går vi ju långt med Finland då. Och att fördjupa samarbeten på det här sättet, det är ju så att de relationer, de kontakter och det man gör i de här samarbetena, det öppnar också upp för en handlingsfrihet om det är så att det skulle bli en rejäl kris. För då har man liksom ändå oljat upp maskineriet. Då har man utifrån en militär alliansfrihet också möjlighet att i ett sådant scenario också välja vilken roll ska vi spela och hur ska det i så fall stämmas av med de andra. Så att vi ingår i sig en helhet här som inte är isolerad. Allting går väldigt fort idag. Så att, och sen är ju syftet, för jag får alltid frågan, vad gör vi om det blir en kris? Jag tycker faktiskt den mest intressanta frågan är, vad gör vi för att undvika en kris? Alla de här samarbetena vi skapar idag handlar egentligen om att skapa en sån stabilitet så krisen inte ska behöva inträffa. Det är det liksom som det här går ut på. Så att i grunden så delar jag synen att ensam är inte stark, men man kan göra samarbeten och upplägg på olika sätt. Men just det är väl också vad ett NATO-medlemskap går ut på, att förebygga så att det inte blir någon kris? Ja, skulle väl alltså, en del säga. Ja, men alltså, nu redovisar jag regeringens linje och hur vi har sett på den strategi som har utvecklats utav först en försvarsberedning, sen ett inriktningsbeslut. Det är det vi nu håller på att verkställa. Och det är en samarbetslinje i förhållande till NATO också, men det är inte en medlemskapslinje. Sen vad som händer i en eventuell krissituation och hur de scenarierna ser ut, det vet vi inte förrän vi är där. Då släpper jag in nästa fråga, varsågod. Tack, Anna Ek, ordförande Svenska Freds.
Vad bra att du redogjorde för din uppfattning om hur värdlandsstödsavtalet ska tolkas. Om man läser det avtalet så står det i paragraf 3.3 att avtalet ska ske i enlighet med NATOs doktrin och policy, och den innehåller som bekant kärnvapen. Så jag undrar nu till våren när riksdagen ska behandla den här frågan, vilka åtgärder tänker du vidta för att se till så att din åsikt blir den som står fast och framgår tydligt för alla? Ja, för det första så är inte det här min åsikt. Sen är det för andra så att en fråga om hur man tolkar olika delar av det här. Den beredningspromemoria som vi har gjort ifrån regeringens sida är mycket tydlig. Att hela värdlandsavtalet, det bygger på inbjudan ifrån nationen, ifrån Sverige i det här fallet. Så det sker ingen övning, det sker ingen kärnvapenlagring, det sker inga NATO-baser med mindre än att en regering i så fall har bjudit in till det. Och det är det jag liksom vill tillbakavisa. Sen är det ju så att när det gäller propositionens utformning så har vi fått in en massa brev och synpunkter på det här remissomgången. Och då kommer vi också att kommentera de olika synpunkterna och där klargöra vad som gäller. Då ska vi släppa in ett par Twitterfrågor. Varsågod Johan. Tack så mycket. Vi har fått en ganska ansenlig mängd frågor från ett Twitterkonto som kallar sig Totalförsvar. Och jag försöker sammanfatta väldigt kort. Vem leder och prioriterar näringslivets resurser i händelse av krig, centralt, regionalt, lokalt, och övas det här? Exempel på relevanta områden skulle då kunna vara sjukvård, sjuktransporter, infrastruktur, livsmedelsförsörjning, energiförsörjning. Vad kan sägas om detta? Vad kan du säga redan nu? Ja, alltså förbättringspotentialen är ju oerhörd, som jag sa tidigare. Och nu genomför MSB och Försvarsmakten en första analys av det här. Och det är ju sen moget att gå vidare då. Hur ska vi bygga upp ett eventuellt totalförsvar enligt de beslut som inriktningspropositionen säger? Så vi är början på en oerhört lång, omfattande process. Övningsbehovet är ju jättestort, men vi måste ju också ha en grund för vad det är vi ska öva i olika delar. Så att vi står i början på en både spännande, intressant, lång resa som inte kommer att vara helt enkel. Och där är det också så att så småningom kommer den intressanta frågan om finansiering upp till ytan. Mm. Och du kommer veta mer om de här frågorna och kunna svara bättre på den här frågan när jag står här i sälen. Mm. Ska vi ta en till? Eller du var klar med den, Johan? Då släpper vi in Linda Nordin. Varsågod. Mm. Tack så mycket, Linda Nordin, FN-förbundet. Försvarsministern säger att vi ska vara stolta över våra internationella insatser, och jag kan inte instämma nog i detta givetvis. Samtidigt har vi just nu historiskt få svenskar i internationella insatser, och detta är ett läge där vi ser många stora kriser i världen och 60 miljoner människor på flykt. Vad Sverige har gjort i detta läge är att utan större diskussion mer än halvera anslaget för internationella insatser. Var bygger vi vår säkerhet bäst? Vid vår gräns eller ute på plats? Min fråga till försvarsministern är: vad mer är Sverige beredd att göra för att bidra till fred och stabilitet ute i världen? Liten fråga. Ja, jag kan ju, om jag nu ska vara personlig då för en gångs skull här. Men nu råkar ju det också vara nationell politik i det här sammanhanget. Min bestämda uppfattning är att ett försvar i grunden har en nationell karaktär. Försvaret av Sverige, det är huvuduppgiften. Det är det man får utgå ifrån. Sen utifrån det bygger man de internationella samarbetena och också deltar i internationella insatser. Och där har ju våran princip varit att det ska finnas ett FN-mandat i botten. Att pengarna till internationella insatser nu har gått ner, det beror ju också på en omprioritering. Där vi prioriterar det nationella försvaret, uppbyggnaden av det nationella försvaret. Men det jag tidigare har sagt i olika sammanhang och har sagt även idag, det är att det ena utesluter inte det andra, även om nivån från tid till annan kan skifta. Jag tycker vi ska vara stolta över det vi gör internationellt. Det är möjligt vi ska göra mer i framtiden. Det får vi ta ställning till allt efterhand. Men det har gjorts en förändrad prioritering beroende på att omvärldsläget och närområdets läget har förändrats. Och det beror ju framförallt på bland annat den ryska aktiviteten i vårt närområde. För jag då anknyter det, nu nämner jag här att vi ska vara stolta över våra internationella insatser. Vi ska också ta hand om de människor, familjer, soldater som har verkat där. Men vi vet att många av de internationella insatserna är omöjliga utan hjälp av lokalbefolkningen. Och där har vi hela problematiken med de afghanska tolkarna. Det var en fråga vi tappade bort här. Varför är det så svårt
att ge dem en plats i Sverige. Nu vet jag att Sverige faktiskt har tagit emot en ansenlig del tolkar. Det är inte tillräckligt, det är ju fortfarande människor kvar med skyddsbehov. Jag säger bara det, vi har tagit emot en ansenlig del. Sen kan man fundera då på vad som är tillräckligt i sammanhanget. Jag har diskuterat den här frågan med Försvarsmakten vid ett antal tillfällen och de har redogjort också för vilka åtgärder de vidtar och bedömningar som finns i sammanhanget. Men sen är det här också Migrationsverkets fråga att hantera som myndighet. Och jag vill nu inte ge mig in i en myndighetsdiskussion eller en överprövningsdiskussion utav det agerandet, för då hamnar jag i en rätt så besvärlig situation som blir felaktig, utan det får skötas enligt de regelverk som finns. Samtidigt så är det ju väldigt få människor det här handlar om, och då undrar man varför man inte kan slita det för dem. Nej, men alltså, jag kan ha mycket för stor förståelse för många olika fall som presenteras, men vi har en ordning i Sverige för hur sånt här ska hanteras, och då får den gälla även i det här fallet. Vi får ta det med Migrationsverket lite senare under konferensen. Varsågod, nästa fråga. Tack för det. Kerstin Lundgren heter jag. Jag är centerpartist och riksdagsledamot. Eftersom Peter Hultqvist säger att han företräder regeringen, och så är det ju, så skulle jag gärna vilja få klarhet i en fråga som har varit lite svajig. Försvarsuppgörelsen som vi träffade, det var viktigt och det var bra. Och vi står bakom den. Den innehöll en rad om att den militära alliansfriheten inte ska utvärderas. Detta har ibland tolkats som att uppgörelsen innebar att vi fortsatt skulle vara militärt alliansfria. Att vi hade kommit överens mellan alliansen, de tre partier i alliansen och regeringen, om militär alliansfrihet i framtiden. Att vi hade kommit överens om att inte söka medlemskap i NATO. Men i själva verket var det ingen överenskommelse alls som vi uppfattade i de delarna. Jag vill bara få klarhet i att försvarsministern och regeringen därmed inte har en annan bild utav uppgörelsen. Tack. Hur är din bild utav uppgörelsen? Innebär det att man lägger ett NATO-krav som förbud? Jag vet inte exakt historien bakom den här tolkningsdiskussionen, så att den har lite svårt att gå i. Jag kan bara konstatera att det som sker nu, det är exakt det vi har gjort upp. Vi har tillsatt en utredare som heter Christer Bringéus som analyserar våra olika medlemskap och samarbeten. Han utvärderar dock ej den militära alliansfriheten. Och sen kommer ju han med en rapport här så småningom, så får vi se då vad den innehåller. Och här finns det en exakt formulering, nu kommer inte jag ihåg den ordagrant i huvudet, men någonstans åt det hållet jag sa, va? Och de var uppräknade allihop det här, och vi hade omfattande diskussioner om hur det där skulle formuleras. Så att det som står där, det är det som verkställs nu genom Christer Bringéus utredning. Mm. Du pratade ju förra året när du var här i Sälen, så pratade du om behovet och dina önskemål för att till stånd en bred politisk samsyn kring försvarspolitiken. Tycker du att du har fått det med försvarsöverenskommelsen? Ja, den är en oerhört viktig plattform. Ger en väldigt bra signal till Försvarsmakten, svenska folket, men också andra länder, om att vi har orkat med att samla oss i Sverige till en strategi. Och där har vi ju till och med diskuterat vad det är för penningbelopp som gäller i olika delar av den här uppgörelsen. Vi har ju också en försvarsgrupp som med vissa intervaller träffas för att stämma av olika delar av verkställandet av detta. Och jag måste säga att jag tycker det här är en väldigt bra plattform, och jag har väldigt stor respekt för att vi lyckades få till stånd det här, alla de partier som var inblandade. Mm. Då ska vi ta sista frågan här. Varsågod. Ja, jag heter Gunn-Marie Tranberg och jag är en kvinna för fred. Och jag skriver för tidningen Miljömagasinet. Ja, det har ju hänt jättemycket sedan förra året. Svåra saker, men också väldigt positiva saker. Milstolpar. Ett globalt klimatavtal. Människor har öppnat sina hjärtan. Mänskligheten vänder blad. Och det blir ju en insikt att det handlar om att rädda den här planeten, så vi har någonting att leva på här i kommande generationer. Men det finns en kategori
som tror sig stå utanför den processen. Och det är det militärekonomiska komplexet. Så rent konkret, jag undrar, vad kostar en timmes flygtid med ett sånt där JAS-plan? Inte kronor och ören, utan i utsläpp. Vad kostar de här militärövningarna som sker tillsammans med världens största krigsmakt på svensk territorium? Vad kostar det i utsläpp? Och eftersom värdlandsavtalet kom på tal, så skulle jag också vilja veta, vad kostar värdlandsavtalet i frihet och självbestämmande? Tack så mycket. Du säger ju att vi inte ska ha en enda pistol, men det handlar om att få en inbjudan från regeringen. Det är ju det handlar om. Det handlar om regering. Tack. Tack så mycket. Ja, har man gjort någon CSR-hållbarhetsgranskning utav försvaret, eller är det en uppgift du ska bolla över till vår nya ÖB, Mikael Bidén här? Om vi börjar med den sista frågan, så var det exakt det jag sa, att ingenting kommer in på svensk territorium eller sker på svensk territorium med mindre än en inbjudan från svensk regering. Så det var precis det jag sa, så att det var korrekt redogjort ifrån frågeställaren här. Sen när det gäller de här andra bitarna om utsläppsnivåer och sånt, det är svårt att vara expert på allt i denna värld och veta exakt allting. Så att jag kan erkänna att jag känner inte till de här uppgifterna. Så att vi får se i så fall om vi kan hitta svar på dem i annat sammanhang. Då säger vi stort tack till dig där, Peter Hultqvist, så länge. Vi kommer se dig, träffa dig imorgon och öppna dig igen. Då ska vi raskt över till vår nästa talare. Vi kommer se mycket av honom här framöver, men det här är faktiskt första gången han besöker Folk och Försvar i Sälen. Hans namn är Mikael Bidén och han är vår nya överbefälhavare. Och Mikael Bidén ska prata om ett starkare försvar, utmaningar och möjligheter. Varsågod Mikael, ordet är ditt. Tack så mycket för det. Herr minister, ambassadörer, herr generali, mina damer och herrar. Det är fantastiskt kul för mig att få vara här. Och jag kan konstatera att livet som ÖB, det är rätt omväxlande. För några dagar sedan så var jag i Mali. Nu på den här fantastiska evenemanget så är jag i svenska fjällvärlden. De här två platserna, det är åtminstone 40 graders temperaturskillnad och kanske mer. Det är 500 mil bort, och det säger någonting om den bredd vi har i verksamheten när jag då i jobbet får göra det här. Vi har just lämnat ett år av stora globala förändringar bakom oss. En turbulent omvärld med många förgreningar in i vårt eget samhälle och ett fortsatt hårt säkerhetspolitiskt klimat i vår absoluta närhet. Samtidigt så ser vi idag ett engagemang i försvarsfrågor som vi inte har skådat på årtionden. Försvarspolitiken har tagit en tydlig vändning. Försvarsmaktens uppdrag är ytterst att försvara Sverige. Vi ska stå stadigt i alla lägen. Vi ska ständigt förbättra oss och vi ska lösa de uppgifter som ankommer på oss. I en krävande tid, då är min vision att vi ska ha ett starkare försvar som möter varje hot och som klarar varje utmaning. Jag vill idag tala om hur Försvarsmakten bygger en ökad militär förmåga i en komplex omvärldsutveckling som ställer krav på både omedelbar skärpa och långsiktig uthållighet. Vi har jobb att göra, både på kort sikt inom ramen för försvarsbeslutsperioden, men också på längre sikt därefter. Vår säkerhet utmanas från flera håll. Rysslands agerande
Det driver allt jämt den försämrade säkerhetssituationen i vårt område. De förvärrade konflikterna i Syrien och i Irak, den brutala terrorismen och de massiva flyktingströmmarna, de skärper samtidigt kraven på samarbete, simultanförmåga och strategisk riktning. Tidigare åtskillnader suddas ut mellan inre och yttre säkerhet, mellan civilt och militärt och mellan fred och krig. Det som sker i och bortom Europas södra grannskap, det har betydelse för situationen i vårt eget närområde och vice versa. Allt hänger ihop. Ett tydligt exempel, det är det ryska agerandet i Syrien, som i stor utsträckning följer den logik som vi har sett de senaste åren. Ryssland fortsätter målmedvetet att stärka sin militära förmåga, och militära maktmedel utgör ett allt viktigare verktyg i dess strävanden att nå en global roll. Vi har under hösten kunnat följa hur Moskva tydligt visat omvärlden på ökad kapacitet att snabbt projicera militär förmåga utanför de egna gränserna. För första gången så har man genomfört insats såväl från flyg, fartyg och ubåtar med kryssningsrobotar mot mål i Syrien. Parallellt så har man förflyttat trupp och materiel, tung materiel, till baser i det här insatsområdet. Samtidigt med det här så fortsätter Ryssland att utmana den europeiska säkerhetsordningen. Vi ser idag inget direkt militärt angreppshot mot vårt land, mot Sverige. Men vi ska vara medvetna om att vi löpande utsätts för underrättelseinhämtning och påverkanskampanjer. Vi vet också att områden i vårt närområde, och då tänker jag främst på Östersjöområdet och i växande utsträckning Arktis, utgör friktionsytor mellan Ryssland och väst. Det här ökar risken för konfrontationer i vår omedelbara närhet. Den ryska demonstrationen i Syrien av förmåga att slå ut mål på långa avstånd och förflytta betydande mängder trupp och materiel, det utgör också en viktig erfarenhet att ta med sig när vi nu summerar 2015 och vi blickar framåt. Det här belyser att ett angrepp skulle kunna ske under mycket korta tidsförhållanden även i vårt eget närområde. Vår hotbedömning, den utgår ifrån nutida konflikters karaktär. Även om vi tycker oss känna igen vissa omständigheter, så måste vi förstå och förhålla oss till att situationen, den är idag i grunden annorlunda än när vi förberedde oss för storskalig invasion. Den hotbilden byggde på en föreställning om en tydlig och stegvis eskalation där det fanns tid för successiva beredskapshöjningar. Situationen idag, det präglas av mycket större dynamik, användandet av hybridkrigföring, dess inslag av överraskning och påverkan. Det här skapar gråzoner mellan fred och krig. Den utmaning som vi står inför, det är en samordnad användning av alla till bud stående medel för att uppnå politiska mål. Och det är då de politiska, ekonomiska, militärt och icke-militärt operativt ageranden. Samtidigt som det här så utgör militärgeografin fortfarande ett fundament i säkerhetspolitiken. Ett väpnat angrepp på svensk territorium skulle sannolikt inte utgöra ett slutmål. Det skulle snarare vara en del av en större operation, och det skulle syfta till att bevara handlingsfrihet för att då kunna verka i vårt närområde. Det är den här komplexa säkerhetssituationen som vi utgår ifrån när vi idag bygger ett starkare försvar. För 11 dagar sedan,
då inledde vi på allvar genomförandet av det nya försvarsbeslutet. Vägen till beslutet det kännetecknades av välgrundad och välförankrad analys av omvärldsutvecklingen och dess logiska krav på den svenska försvarsförmågan. I de diskussioner som följde så var Försvarsmakten mycket tydlig beskrivningen av vilken operativ förmåga som kan nås i olika nivåer av ekonomi. Våra rekommendationer de hörsammades till del. På kort sikt så bryter uppgörelsen en nedåtgående riktning och möjliggör ökad operativ effekt i alla stridskrafter. Det är välkommet och det är nödvändigt. Viktiga delar utelämnades och det begränsar vår ambition och våra möjligheter att snabbt nå den operativa förmåga som krävs i ett allt mer försämrat säkerhetsläge. Jag vill nämna några av de utmaningar vi står inför. Idag så saknar vi viss personlig utrustning och materiell för daglig verksamhet. Och det här märks. Det märks i vår vardag. Ökad militär förmåga förutsätter också att vi kan behålla, rekrytera och utveckla den personal som vi har då med rätt kompetens. Man måste komma ihåg att vi är ännu tidigt i reformen. Och övergången till frivillighet har i huvudsak gått enligt plan. Men vi kan konstatera att vi då i Försvarsmakten fortfarande har för få deltidsanställda soldater. Därför så har vi då också tagit till greppet att nyttja våra tidigare värnpliktiga för att fylla upp krigsförbanden. Och vår krigsorganisation den är idag i allt väsentligt uppfylld och bemannad. Vi vet också att vi redan idag tvingas senare lägga investeringar i flera viktiga materielsystem vilka skulle kunna ge ökad operativ effekt på sikt. Inom några år då kommer vi dessutom att behöva göra flera större investeringar på materielsidan för alla stridskrafter. Med nuvarande inriktning kommer även vår uthållighet under långvariga påfrestningar fortsatt vara begränsad. Samtidigt som det här så måste vi förbereda oss på en längre period av spänningar i vår omvärld. Den ökande ryska förmågan i en svårförutsägbar miljö det ställer förändrade krav på den svenska försvarsförmågan också på längre sikt bortom den här försvarsbeslutsperioden. Så länge som vår egen förmågetillväxt inte går i takt med utvecklingen som sker runt omkring oss, då utsätter vi oss för successivt ökande risker. Det försvarspolitiska samtalet måste därför fortsätta med klarsynthet och en beredskap att löpande ompröva den här inriktningen. Men nu ägnar vi Försvarsmakten all vår kraft åt genomförandet av inriktningsbeslutet. Kardinalkursen, den är satt. Den enskilt viktigaste uppgiften det är att öka den militära förmågan. Vi stärker såväl tillgänglighet som beredskap. De senaste två åren så har vi ökat vår incidentverksamhet med upp till och cirka 50%. Vi har ständigt flyg, marin, markstridskrafter med tillhörande ledning och logistik i beredskap för att kunna identifiera hot och vid behov ingripa mot kränkningar. Hemvärnet har därtill hög beredskap och kan sättas in över ytan i hela landet. Vi övar tidigare värnpliktiga. Vi gör investeringar för att förstärka bottenplattan och vi har en intensiv och avancerad övningsverksamhet. Vårt uppdrag det är ytterst att försvara Sverige och svenska intressen. Vår frihet och rätt att leva som vi själva väljer. Grundläggande för vårt försvarskoncept är att vi ska förebygga konflikter och vi ska vara strategiskt defensiva.
Vi ska genom vår militära förmåga bidra till att skapa politisk handlingsfrihet. Vårt agerande, det bygger på solidaritet och samarbete. Vår säkerhet är odelbar och vi bygger den gemensamt med andra. Internationellt med likasinnade länder och organisationer och nationellt inom ramen för totalförsvaret. Målet för vår verksamhet är att ha en solid tröskel. Den ska hindra eventuella angrepp i alla dess former. Det ska stå klart att kostnaden för att angripa eller påverka Sverige med militära medel, det ska bli och vara orimligt högt. Det här gör vi genom att vidmakthålla och höja försvarsförmågan. Grunden utgörs av kompetent och erfaren personal som finns i tillgängliga och välövade förband med rätt resurser. Den utgörs också av starkare samarbete både ute och här hemma. En bärande tanke i vårt försvarskoncept är just flexibiliteten i tid och rum. Den moderna krigföringens snabba förlopp ställer krav på krigsförbandens tillgänglighet i fred för att snabbt kunna förflyttas, sättas in där de behövs. För att öka handlingsfriheten måste personal, materiel, övningar och infrastruktur vara i balans. Vi har en styrka i vår bredd av förmågor, i våra allsidiga förband, i vår avancerade försvarsmateriel, i vårt innovationstänkande och inte minst i ett allt starkare engagemang för vårt uppdrag. Övningar är ett av våra främsta verktyg att höja, pröva och signalera vår förmåga. Omfattande och avancerad övningsverksamhet är därför en central del av ett starkare försvar. Den gångna hösten så har vi genomfört övningar i såväl armén, marinen som flygvapnet och vi har återupptagit repetitionsutbildning. Hemvärnet och det civila försvaret ingår på olika sätt. Vi har också övat den militärstrategiska ledningen. Tillsammans med våra grannar har vi lett stora internationella övningar där vi bland annat nyttjat militär infrastruktur på varandras territorier. Övningsverksamheten den kommer att öka i komplexitet under försvarsbeslutsperioden. Större förband, mer kvalificerade scenarier. Framförallt så ska vi förbättra vår förmåga att strida i sammansatta förband, system av system. Försvarsmaktsövning 2017 utgör en mycket viktig milstolpe. Det är den första och den största övningen i sitt slag på mer än 20 år. 16 000 personer, varav en fjärdedel ifrån hemvärnet, kommer att övas mot ett scenario där Sverige utsätts för ett överraskande strategiskt anfall. Internationella försvarssamarbeten är en förutsättning för att stärka vår förmåga och signalera vår vilja att ge och ta emot militärt stöd. De ger oss en konkret strategisk förankring i den säkerhetsgemenskap som innefattar norra Europa och vårt omedelbara närområde. Vi fördjupar idag samarbetet med våra nordiska och baltiska grannar. Med NATO, med USA och med våra och andra relevanta länder och organisationer. Graden av samordning och gemensamma ambitioner det varierar. Samarbetet med Finland det har, som ni vet och har hört, en särställning. Jag är mycket glad att konstatera att general Jarmo Lindberg finns med mig idag. Jag är mycket glad att du är. Tack så mycket. Det är så att våra försvarsmakter, vi har ett nära och intensivt utbyte på alla nivåer. Redan idag så använder vi varandras baser och vi övar tillsammans mer eller mindre dagligdags. Kärnan i vårt samarbete det är planering för militär samverkan bortom fredstid, vid behov
och efter nationella beslut. Den här förankringen som jag pratar om, den sträcker sig även globalt. Genom internationella operationer främjar vi fred och säkerhet. Vi understödjer svenska intressen och vi bygger vår egen förmåga. Även om de nationella behoven nu står i fokus, så ska vi klara av att upprätthålla den internationella dimensionen. Ytterst så är det här en fråga om förtroende för Försvarsmakten som en kapabel och pålitlig aktör. Våra soldater och sjömän, våra tekniska system vinner respekt och gör skillnad var de än verkar. I Afghanistan, i Libyen, Irak eller insatsområden i Afrika. Jag kom hem från Mali i torsdags. Besöket hos våra soldater som verkar inom ramen för MINUSMA bekräftar den här bilden. Ett avancerat underrättelseförband som levererar hög kvalitet i en komplex och mycket svår miljö. Här hemma så utvecklar vi vårt samarbete med andra myndigheter. En relevant och sammanhållen totalförsvarsplanering, den är central för en ökad militär förmåga. Försvarsmakten behöver det civila försvarets stöd för att klara kraven på höjd och ökad beredskap. Det gäller särskilt i en säkerhetsmiljö som präglas av hot som rör sig i gråzonen mellan civilt och militärt. Totalförsvaret måste vara organiserat och förberett så att samhället fungerar även under påfrestning. Till syvende och sist så gäller det att säkerställa vår nationella handlingsfrihet i händelse av kris och krig. Försvarsmakten har under hösten nära samverkat med och gett stöd till bland annat polisen, Migrationsverket och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap för att stötta den samlade förmågan när samhällsstrukturerna sätts under press. Det är så vi måste arbeta. Det är också så här som vi gemensamt bidrar till att öka trovärdigheten för vår nationella försvarsförmåga. Det handlar dels om att öka samhällets robusthet, dels om en insikt om att försvaret av landet, det är förknippat med umbäranden för alla. Det är den här beredskapen som konstituerar försvarsvilja. Samhällets engagemang för vårt försvar, den är vital. Jag gläds och jag stärks av den förnyade energi som jag möter, inte bara i min egen organisation utan också ute i samhället i stort. Nyligen så föreläste jag i min hembygd. Jag möttes av ett stort intresse för och kunskap om försvaret. Det visar att den här försvarspolitiska debatten, intresset för frågorna, det har nått långt ut i stugorna. Till och med till Gnarp. Folkförankringen är central. Hemvärnet och frivilligorganisationerna spelar en fortsatt viktig roll. Geografisk spridning och bredd och numerär. Försvarsmaktens ansikte ute i landet utgörs inte sällan av hemvärnssoldaten och frivilliga. Vi kommer att öka den militära förmågan och den operativa effekten under försvarsbeslutsperioden. Som sagt, kardinalkursen, den är satt. Jag är fast besluten om att använda de givna resurserna på bästa sätt och få ut så mycket militär förmåga som möjligt. Alla ska kunna känna tilltro till vårt försvar. Jag vill samtidigt betona att vi står inför utmaningar. Vår omvärld skiftar snabbt. Ryssland flyttar fram sina globala positioner samtidigt som man fortsätter att höja och demonstrera sin militära förmåga. Det kärva säkerhetsläget i vårt närområde består. Vi möter det här. Vi viker inte.
Vi ska ha klart för oss att vår operativa förmåga kommer att nedgå på sikt om inga ytterligare åtgärder vidtas. Det är därför nödvändigt att vi tillsammans är uppmärksamma på förändringar i vår omvärld. Att vi utifrån det här är beredda att ompröva och justera inriktning och att vi redan nu gemensamt blickar bortom den här försvarsperioden. Igen. Min vision är att vi ska ha ett starkare försvar. Ett starkare försvar som möter varje hot och som klarar varje utmaning. Försvarsmaktens fokus är nu att öka den militära förmågan. Tröskeln ska vara tydlig och solid. Vi har idag en tydlig riktning som är grundad i en klar bedömning av den försvårade säkerhetssituationen. Jag räknar med att kursen hålls och att vi tillsammans vidtar de mått och steg som krävs för att möta framtiden. Tack så mycket. Tack så mycket, Mikael Bydén. När du tillträdde så sa du att svensk försvar har aldrig varit bättre än vad det är just nu. Och en del tolkade detta som en omsvängning gentemot tidigare överbefälhavaren Sverker Göransson som aldrig drog sig för att gissla politiker och olika kulörer för att anslagen alltid var för låga. Finns det någon skillnad i er analys egentligen? Nej, det är så att det blev ingen dramatisk förändring i och med att jag tog över det här jobbet. Det är så här att man måste ha flera tankar och perspektiv samtidigt. Jag pratar dels om den period vi har framför oss när vi ska genomföra vårt uppdrag inriktningsbeslutet. Det är den ena delen. Inom ramen för det så måste man också titta på vad som händer under tiden och sen är det bortom. Jag har också ett perspektiv där jag tittar internt. Och jag säger fortfarande, om jag gör någon form av utifrån perspektiv och tittar in, en sak som jag kan plocka ut där, det är personalen. Personalen har generellt sett, påstår jag fortfarande, aldrig varit bättre. Med all respekt för alla som har verkat i Försvarsmakten, som kanske har gått i pension och så vidare. Men då är det så här. Mer än 50% av arméns officerare har varit i skarp insats. Siffrorna är också höga för marinen och flygvapnet. Vår utbildning är bättre idag. Våra övningar är bättre idag. Vi har en helt fantastisk personal. De vi har och den volym som finns. Där ska man hitta förklaringen och det jag menar. Jag kan inte säga att jag vet vad jag har sagt, men jag vet vad jag har menat. Den personal vi har idag, den är bättre än vad den någonsin har varit. Och det är det vi ska bygga den nationella förmågan nu och bli bättre här hemma. Vi har ju stoppat en minskning av försvarsanslagen, man har vänt och man har ökat anslagen. Samt kan det kännas lite grann som en tröstlös jakt nästan när man ser att en aggressiv granne som Ryssland äger hela 4% av BNP på försvarsbudgetar. Ett belopp som är, eller nivå som är helt omöjlig för ett normalt land. Vad säger du om det? Var det en fråga? Det var en fråga. Ja. Nej, men för mig så är det här ganska enkelt. Vi har fått ett mycket tydligt uppdrag och uppgifter inom ramen för ett inriktningsbeslut. Det beslutet innebär att vi får mer. Vi får mer personal, vi får mer materiel och vi kan utöka övningsverksamheten för att bli bättre. Trenden har vänt, hörde vi tidigare. Det är min uppfattning. Och nu är det är mitt ansvar tillsammans med Försvarsmakten att förvalta det här på allra bästa sätt. Jag är helt övertygad att med den nära dialog vi har och den förståelse som faktiskt inte bara har smugit sig in överallt utan som finns där idag. Med den förståelsen och en ytterligare försämrad omvärld, då är jag övertygad om att det kommer att finnas vilja och kapacitet och möjlighet att tillföra mer om så. Men det uppdrag som är givet, det ska jag lösa med den ekonomi, för det är finansierat. Så det är bara att köra, det är min syn på det. Jag vet ju att du också, kanske inte kastade över, men i alla fall rottade ner dig i den här opinionsundersökningen som MSB presenterade. Och andra som handlar om försvarets anseende. Man ligger egentligen för förfärande lågt när det gäller anseende och när det gäller människors tro på försvarets förmåga. Vilket ju är en farlig utveckling med tanke på hur viktigt försvaret är. Och jag vet att detta är en viktig inslag i ditt visionsarbete. Vad kan du göra?
Det här är en besvärande omständighet att medborgarna inte hyser ett större förtroende för den myndighet som har det unika uppdraget att värna om säkerheten, att med vapen i hand skydda landet. Det ena var opinionen igår och de frågorna. Det finns också det som heter anseendeindex för myndigheterna, där Försvarsmakten ligger alldeles för lågt oavsett vem vi jämför med. Det här är ett långsiktigt arbete som vi har lagt ner väldigt mycket energi på. Det handlar dels om det externa förtroendet, men det handlar också om internt förtroende, självförtroende och en självbild. Och om jag ska kommentera visionen, så har ni hört den här några gånger, och det handlar om att bli starkare i alla kategorier med det vi har och det vi får, och att vi är en organisation som klarar en törn och en smäll och en omvärldsförändring. Det är den ena. Den andra delen i visionen, det är en attityd och en inställning. Där ska man hitta framåt andan, där ska man hitta stoltheten. Vi ska ställa oss upp och tala om det fina vi gör. Min bestämda uppfattning är att den bild som har målats upp runt omkring oss, bristande förmågor, att vi inte har det vi behöver, det har vi lite grann, den självbilden har vi tagit på oss. Det är slut med det. Nu ska vi ut och berätta om det fina vi gör, för vi gör oerhört mycket bra. Vi har bra personal, vi har bra materiel, vi kommer att öva, vi kommer att bli starkare. Och det ni kommer att märka av, det är en försvarsmakt som lutar sig framåt. Mm. Du har ju pratat också om att man ska höja militära tröskeln. Det finns en stor förbättringspotential på många områden, menar du. Vad innebär det för det så kallade enveckasförsvaret? Om man försöker sig på, om det nu är möjligt att göra det här utifrån perspektivet. Men det jag ser när jag tittar in mot försvarsmakten, det är ju personalen har jag nämnt. Vi har kvalitet i våra materielsystem. Vi har en bredd av förmågor. Vi samarbetar med alla. Vi har genomfört insatser i alla delar av världen. Vi efterfrågade, vi gör skillnad och så vidare. Det är den ena delen i det här, och det är där vi ska ta vår utgångspunkt. Jag säger att vi har mycket bra redan idag. Men utmaningarna finns där, och jag har tryckt på dem. Jag blundar inte för det, jag skönmålar inte. De ska vi ta hand om. Men tröskeln finns där, och om jag tittar emot Sverige så är det med de ögonen som jag nämnde nu. Det kommer att göra ont att komma hit. Du ska släppa in en fråga för publiken. Vår ständiga Daisy Balkin, varsågod. Ja, då behöver jag inte presentera mig. Hej ÖB. Hej. Fantastiskt intressant att lyssna på ditt tal. Jag känner mig trygg och var svensk. Däremot så finns det ett hundratusentals svenskar i det här vackra landet som är aktiva i de frivilliga försvarsorganisationerna. 18 stycken. Då menar jag inte hemvärnet, för de vet jag att du vårmar för. Du nämnde de frivilliga försvarsorganisationerna precis på slutet, lite så där i förbegående. Du är ju också vår ÖB. Och många sitter och lyssnar på det här idag, läser tidningar och så vidare. Menar du verkligen att det bara är en passus? Jag tror att i Gnarp finns det nog en hel del folk som är inte bara hemvärnare, men kanske till och med i Blåstjärnan eller FRO eller någon annan organisation. Frivilligorganisationens betydelse, Mikael? Hemvärnet och frivilligorganisationerna, hemvärnssoldaten och den frivilliga, är inte allt för sällan ansiktet av försvarsmakten ute i landet. Jag sa det i mitt tal, det bygger på att alla är med, det bygger på anställda och frivilliga. Ett starkare försvar, alla kategorier, det innebär ett mer jämlikt försvar, jämlikt mellan anställda och frivilliga, jämställt mellan civil och militär, mer mångfald. Det är också en mer jämställd försvarsmakt. Ja, jag vurmar för, jag bryr mig om, och de frivilliga är viktiga. Tack så mycket för det. Då har vi en fråga, Twitterfråga som har kommit in, Johan Lanefelt. Ja, vi har ett par stycken. Börja med en lite mer konkret. Från Sebelon Karlander. Kan ÖB utveckla hur Försvarsmakten arbetar med cyberförsvar och vilka utmaningar kontra möjligheter som finns där? Ja, tack för den frågan. Vi arbetar aktivt med det. Det är ett område som är identifierat, och det är inte bara identifierat vid myndigheten, utan det är det också på
på den politiska nivån. Vi har fått ett uppdrag som är myndighetsgemensamt. Den nu Försvarsmakten kommer att leda ett arbete som handlar om aktiv cyber som ett exempel. Det är ett svårt område, det är ett omfattande område, och jag kan lova att det här är ingenting som vi negligerar eller vänder ryggen till. Det pågår en hel del arbeten. Nästa. En fråga som PI Anders Linder ställde kanske till Twitter i allmänhet, men som kan plockas upp här. Hur väl rustat är Sverige rent juridiskt och kanske också praktiskt, mitt tillägg, för fientliga åtgärder i gråzonen mellan fred och krig? Det handlar ju lite grann om hur liberala demokratier kan skydda sig mot den här typen av vilseledande information eller destabilisering. Det jag kan konstatera här, det här är ingen enskild uppgift för Försvarsmakten. Vi kommer inte att kunna hantera den här själva, utan det här är en uppgift och ett ansvar för hela samhället, eftersom det är i grunden väldigt svårt att identifiera och fastställa att det är ett hot eller ett angrepp. Det ligger också inom ramen för det jobb som vi nu ska göra inom totalförsvaret, där Försvarsmakten och MSB har fått en gemensam uppgift precis här innan jul. Jag kommer imorgon och sitta ner med generaldirektören för MSB, så det finns delar av de här uppgifterna. Jag kan inte bli mer konkret än så. Mm. Och det var klart där, tack. Då skulle jag vilja fråga dig också. Du nämnde rätt mycket med övningsverksamheten och ni har kommit igång med den nu och hur viktig den har varit. Vi samarbetar ju också väldigt mycket internationellt. Vi har ett fördjupat försvarssamarbete med Finland. Vi kommer ju få fördjupning också, hörde vi här nu, med Danmark. Och vi samarbetar med andra. Vilka möjligheter har ni att öva egentligen internationellt? Har ni full access? För jag menar, det förutsätter att vi både kan... Att ska vi kunna ge och ta emot hjälp, så måste vi kunna synka våra krafter. Jag vågar nog, det kommer ju alltid att finnas andra exempel, men de senaste åren har vi haft en omfattande övningsverksamhet, inte minst på den internationella sidan. Vi har, tack vare de internationella insatserna, tack vare det rykte vi har byggt upp, så kommer vi åt de här avancerade övningarna, inte minst de övningar som genomförs inom NATO. Där är vi välkomna, där är vi med. Övningarna heter exempelvis Trident Juncture nu. Det kommer en ny 2018. Så jag vågar säga att ja, det gör vi. Och det vi ska komma ihåg nu, inom ramen för givet inriktningsbeslut, så kommer vi att öka ambitionen ytterligare i övningsverksamheten. Det är inte bara den där hemma, utan det är också internationella övningar. Mm. Det har ju under rätt många år, tidigare i alla fall, så var det ju en diskussion huruvida vi skulle ha närvaro på Gotland eller ej. Och jag vet att du också funderat en del över Gotland. Vad är det du vill göra? Vad jag vill göra? Jag kommer att se till att göra det som är beställt. Mm. Vi kommer att upprätta stridsgruppen på Gotland. Det är en tydlig uppgift. Med tillhörande finansiering. Det här är ett substantiellt tillskott som kommer att öka den operativa förmågan. Man ska komma ihåg i grunden att vi bygger då vårt försvarskoncept på operativt rörliga förband. Men att ha förband på Gotland som är ett av de strategiska områdena, det kommer att stärka oss. 300 soldater, hälften av dem är kontinuerligt tjänstgörande. Vi har börjat rekrytering, vi påbörjar så fort vi kan utbildning. Enligt en tidplan som ministern tidigare sa, så 2018 så är vi på plats. Mm. Hur oroliga ska vi vara för den ökade ambitionen när det gäller Kaliningrad? De ökade ryska ambitionerna alltså. Ja, Kaliningrad i sig, det är ju en del i en helhetsbild. Det är ganska nära. Ja, det är väldigt nära, med Ryssland som sådant är också väldigt nära med tanke på vilka kapaciteter. Om jag bara ska lägga ut några ord kring det. Om man tittar på helhetsbilden. Om man tittar på vad Ryssland har gjort de senaste åren, precis det jag hade i mitt tal, det man är beredd att göra, och då är det inklusive Kaliningrad, så finns det all anledning att vara uppmärksam, att punktmarkera och följa. Och tar man bara steget utanför det här med de konflikter vi har i de jag har nämnt med Syrien och Irak. Om vi tittar på terrorhandlingarna som också slog hårt mot en huvudstad i Europa. Om vi också tittar på vad den här terrorn och de konflikter som finns, vad de genererar, om än inte ett militärt hot, det är inte det jag säger, men de flyktingströmmar som drar över hela Europa, som påverkar alla samhällen. Hela den här bilden blir ju komplex och svår, och den är oroväckande. Mm.
Vi kommer att få runda av och vi kommer efter pausen så kommer vi få lyssna till din kollega Jarmo Lindberg som är kommendör i finska försvarsmakten. Och Finland har ett pliktförsvar och man diskuterar ju nu också ett pliktförsvar i Sverige och det är under utredning. Vi hörde också utrikesministern igår tala om någon form av civil plikt. Min fråga till dig är vilken fråga är återinförd värnplikt svaret på? Om man kommer ihåg igen, vi gick in i ett nytt personalförsörjningssystem för inte allt för länge sedan, det är bara några år tillbaka. Kom ihåg vilket läge det var som rådde vid den tidpunkten. Vi behövde då anställa soldater för att lösa den tunga, tydliga uppgiften som var internationella insatser. Det personalförsörjningssystemet har ju syfte, det har varit väl, det har varit bra för oss. Men nu när saker och ting händer med en omvärldsutveckling och ett återfokus mot den nationella förmågan och vi behöver personal på ett annat sätt än vad vi nu har behövt, då ser jag behovet av ett mer flexibelt personalförsörjningssystem som tål de här svängarna och som kan göra att vi har olika dimensioner av olika personalkategorier. Så det jag kan säga nu, jag välkomnar den utredning som är på gång. Den kommer med stor sannolikhet att hjälpa oss att hitta att göra justeringar i det system vi har som gör att det här blir bättre för Försvarsmakten. Men om problemet egentligen inte är att rekrytera personer till GMU, alltså till grundutbildningen, utan att få kvar de här deltidsanställda, är det då inte ett ekonomiskt problem att ni helt enkelt betalar för dåligt? Säger jag krasst. Ja, och det, jag gillar krassa frågor. I grund och botten så är det så här, vi ställer höga krav på de soldater och sjömän som vi rekryterar för utbildning. De är i grunden, de har en hög kapacitet. Det här är inte vilka som helst. Vi klär på dem här under en period av 3, 6 eller 9 månader. Vi anställer dem. Under tiden blir de bättre. De var attraktiva redan när de klev in i Försvarsmakten. De blir än mer attraktiva när vi har utbildat dem. Och det är ju där vi har haft då utmaningen att avtalsätta deltidstjänstgörande soldater. De har vi inte lyckats då övertyga. Utan där har vi ett jobb att göra. Men jag menar det är... Men du är inte riktigt om platsen när du ska besätta med värnpliktiga, eller hur? Jo, det kan jag absolut göra. Det är ju soldater och sjömän som ska komma som... Idag är det ju i det nya personalförsörjningssystemet och tidvis anställda som ska vara utbildade på det sättet. Men det är klart att det kan vara pliktpersonal. Idag nyttjar vi ju pliktpersonal, det vill säga tidigare värnpliktiga för att fylla upp vår krigsorganisation. Och det här menar med att vara mer flexibel, att kunna nyttja olika kategorier, att få ett sätt att komma in. Men det du sa är att vi betalar för lite och det jag skulle komma tillbaka till. Det är inte bara lön, men med en attraktiv arbetstagare i personal så är lönen en del, men jag tror för min personliga del och det jag hör, det är innehållet i vår verksamhet, inte minst övningsverksamheten och den skarpa verksamheten som kommer att göra att vi kan bibehålla personal som känner att de gör den skillnad de kom dit för det är därför den här kategorin människor söker sig till oss. Och då har vi återknutit till det som du inledde med, nämligen visionsarbetet. Absolut, jag kan bara hålla med dig, ja. Jag önskar lycka till Mikael Bydén. Vi kan väl ge vår ÖB en stor applåd. Tack så mycket. Och då, mina damer och herrar, vi hörde ju här försvarsministern och också ÖB prata om behovet av även ett fungerande civilt försvar i hela den här diskussionen som nu kommer komma om ett totalförsvar. Och en som ska ge oss en lägesbild av det civila försvaret eller civilt försvar, det är Helena Lindberg, generaldirektör på MSB. Varsågod Helena, berätta vad är det ni gör och tänker göra. Tack så mycket och hej igen. Jag tänkte egentligen börja med 3 kommentarer på en väldigt grundläggande nivå. För det första, Sveriges försvarsförmåga handlar inte bara om Försvarsmaktens förmåga utan om hela samhällets förmåga att hantera och möta en situation där en angripare hotar vår suveränitet.
Det civila försvaret är i fred den verksamhet i samhället som utöver det militära försvaret syftar till att förbereda Sverige på ett väpnat angrepp från en annan stat. När det är krig så är det civila försvaret all den verksamhet som ska bedrivas i samhället utöver det militära. För det andra, och jag vet att jag slår in öppna dörrar här hos de flesta utav er. Det civila försvaret är inte en organisation. Det civila försvaret är inte heller ett visst antal särskilda statliga resurser, vilket det ibland kan låta som. Civilt försvar handlar i grunden om hela samhällets inneboende robusthet, motståndskraft och förmåga att hantera en komplex och omfattande kris i form av ett väpnat angrepp mot Sverige. Särskild planering och särskilda åtgärder för civilt försvar kommer aldrig att bli mer än ett komplement till och en förstärkning av den här grundläggande förmågan. För det tredje, det civila försvarets mål består av tre delar. Det handlar om att värna civilbefolkningen, att säkerställa att de viktigaste samhällsfunktionerna fungerar och att bidra till försvarsmaktens förmåga vid krigsfara och krig. Om vi ska ha en god försvarsförmåga så måste de här tre delarna ses som en helhet som förstärker varandra. Om vi tappar bort helheten kommer vi också att tappa bort försvarsförmågan. Kedjan blir nämligen inte starkare än sin svagaste länk. Så det var grunden. Nu något om läget och vägen framåt. Här skulle jag vilja sammanfatta läget så här. Vi står inför ett antal stora utmaningar för att få till ett civilt försvar som tillsammans med det militära försvaret skapar ett starkt och sammanhållet totalförsvar. Men, och det tycker jag är väldigt viktigt att framhålla, vi står inte på noll. Utmaningarna kan sammanfattas i tre punkter. Att skapa en bra, gemensam planeringsprocess. Att ta fram koncept och lösningar som håller för framtiden. Och att prioritera mellan olika åtgärder inom ramen för en begränsad budget. När det gäller den första punkten, att skapa en bra och gemensam planeringsprocess, så har ju nu regeringen kommit med planeringsanvisningar för de myndigheter som har ett särskilt bevakningsansvar, som det heter, inför höjd beredskap. Det är tydligt nu att det är 25 myndigheter på central nivå och alla länsstyrelser som ska återuppta sin planering. Men vi på MSB bedömer också att även andra myndigheter kan behöva involveras i arbetet, och ganska snart också landsting, kommuner och privat näringsliv. Planeringen ska enligt anvisningarna ta sin utgångspunkt i arbetet med samhällets fredstida krisberedskap, men också i de särskilda behov som Försvarsmakten har. Och MSB:s uppgift här är att stödja planeringen, och vi ska dessutom tillsammans med Försvarsmakten ta fram ett förslag till en gemensam grundsyn för totalförsvaret. Det är ett särskilt regeringsuppdrag till oss båda myndigheter. Och det förslaget ska vi lämna till regeringen, som försvarsministern nämnde, i juni. Och då kommer vi ha ytterligare ett underlag. Regeringen för att fördjupa planeringsanvisningarna från regeringen till myndigheterna. Men också som vi kan använda för att ge aktörerna vägledning utifrån MSB:s och Försvarsmaktens samordnande roller. Ur vårt perspektiv är det mycket viktigt att planeringen för civilt försvar så långt som möjligt sker integrerat med planeringen för fredstida krisberedskap. Men försvarsperspektivet kräver också särskilda hänsyn, inte minst när det gäller sekretess. Och tyvärr så är det så att många civila aktörer är ovana vid att handskas med hemlig information. Därför har MSB med stöd av Försvarshögskolan dragit igång utbildningsverksamhet för att öka kunskapen och förmågan, med särskilt fokus då på totalförsvarskunskap inklusive säkerhetsskydd.
Den andra punkten, att ta fram koncept och lösningar som håller för framtiden, handlar i väldigt stor utsträckning om att både kunna blicka bakåt och framåt samtidigt. Å ena sidan ser samhället helt annorlunda ut idag än det gjorde för 20 år sedan när totalförsvarsplaneringen pågick för fullt sist. Å andra sidan så ska vi inte utesluta att några av de lösningar som fanns då kan vara giltiga även nu, men säkert inte alla. Och det kan också finnas helt nya behov idag som inte fanns då. En sak som kommer att vara mycket viktig i det här sammanhanget är att skapa förutsättningar för samverkan och ledning inom totalförsvaret under mycket störda förhållanden. När vi inte kan räkna med att vanliga kommunikationsinfrastrukturer fungerar. Och därför är det glädjande att regeringen strax före jul gav MSB ett särskilt uppdrag att beskriva framtida kommunikationsbehov inom allmän ordning, säkerhet, hälsa och försvar. För de här verksamheterna kommer nämligen att behöva en gemensam infrastruktur för skyddade och säkra mobila kommunikationstjänster. Och nu när det så kallade 700 MHz-bandet blir tillgängligt så finns det en möjlighet för oss att reservera frekvensutrymme för just detta. Och den chansen måste vi ta. Och det är ett exempel på en lösning för framtida behov inom totalförsvaret. I det här sammanhanget kan jag också nämna att MSB har föreslagit regeringen att vi under höjd beredskap efter särskilt regeringsbeslut ska kunna få en tydligt prioriterande roll i förhållande till civila statliga resurser. Den tredje punkten, att i planeringen prioritera mellan olika åtgärder inom ramen för begränsade resurser, kommer att bli en allt tydligare utmaning efterhand. Jag skulle dock redan nu vilja lyfta fram några principer som jag tror att man kan ha med sig. Prioritera åtgärder som skapar förmåga både för kriget och för fredstida kriser. Och för gråzonen däremellan, när samhället måste kunna agera kraftfullt med stöd av det vanliga fredstida regelverket. Prioritera åtgärder som stärker förmågan till samverkan och ledning. Och prioritera åtgärder som på ett tydligt sätt stärker Försvarsmaktens operativa förmåga. Och som jag sa tidigare så står vi ju faktiskt inte på noll. MSB och andra aktörer har bedrivit ett aktivt utvecklingsarbete inom krisberedskapen inom en mängd olika samhällssektorer. Myndigheterna har tagit tydliga steg på vägen mot ett gemensamt förhållningssätt till samverkan och ledning vid samhällsstörningar. Vi har tränat oss och blivit mycket bättre på operativ samverkan vid händelser på alla nivåer. Mycket bättre än vad vi var tidigare. Och MSB har också inom ramen för vårt ansvar för psykologiskt försvar påbörjat ett arbete för att samhället ska bli bättre på att kunna möta informationspåverkan mot Sverige. Jag inledde mitt anförande med att säga att Sveriges försvarsförmåga handlar om hela samhällets förmåga att hantera och möta en situation där en angripare hotar vår suveränitet. Jag sa också att försvarsförmågan inte blir starkare än den svagaste länken. Om vi tar de orden på allvar inom ramen för den här återupptagna totalförsvarsplaneringen så har vi också faktiskt en fjärde utmaning utöver de tre jag nämnde tidigare. Nämligen att frågor som rör samhällets grundläggande robusthet och motståndskraft måste ges en tyngd i alla beslutsprocesser inom alla politikområden, inte bara inom de som handlar om försvar eller krisberedskap. Och den utmaningen den skickar jag vidare till alla som det berör. Och det är många och de flesta verksamheterna är inte representerade här på Folk och Försvar. Och så skickar jag också med ett löfte om att MSB kommer att påminna om det här så ofta vi bara får chansen. Tack för ordet. Tack så mycket Helena Lindberg. Vi är ju bara i början av det här arbetet och ni skulle lägga fram då en rapport som när det gäller totalförsvar i juni där de här delarna kommer att vara viktiga komponenter. Du nämnde här prioriteringen kommer naturligtvis bli svårt med tiden. Vad ser du för andra utmaningar?
Så utmaningarna handlar ju om att inom ramen för begränsade resurser få till en effektiv och bra, väl samordnad process. Att skapa kunskap, förståelse och som sagt också detta med att se att det här är en helhet. Mm. Det är inte en isolerad del inom politikområde, krisberedskap och försvar, utan det här är faktiskt någonting som vi behöver få ut på bredden i alla verksamheter. Mm. Du pratar här också om att det här är en fråga som angår hela samhället. Mm. Vilken roll har frivilligorganisationerna i detta? Frivilligorganisationerna har en oerhört viktig roll. Alltid en resurs som vi ser både i fredstida kriser, och jag kan tänka mig också höjd beredskap i det scenariot, att de frivilliga resurserna är otroligt viktiga. Och inte minst i den fredstida händelse vi har hanterat nu, flyktingsituationen under hösten, har ju frivilligheten gjort enorma insatser. Och hur kommer de involveras i det här arbetet med att ta fram en plan för totalförsvaret? Så vi arbetar ju systematiskt med att skapa förmåga i samhället, och förmågan ska ju bäras upp av alla de som har en roll i att hantera en händelse. Frivilliga resurser är en sån, låt oss kalla det för förstärkningsresurs, som precis som andra förstärkningsresurser, reservkraft eller extra broar eller vad det nu kan vara, är en otroligt viktig resurs för oss som ska då se till att vi får ett säkrare samhälle som hanterar alla de utmaningar vi kan ställas inför. Tack så mycket, Helena Lindberg. Då ser vi fram emot den där rapporten i juni. Och nu, mina damer och herrar, så är det faktiskt en paus. Och vi har en paus till 14.25. Då vill jag att ni är tillbaka här. För då ska vi få lyssna på Finlands ÖB-kommendör Jarmo Lindberg. Så välkommen tillbaka 14.25.